Mitt namn är Dennis Goretti. Jag är 18 år och min familj har en ganska annorlunda bakgrund. Grejen är den att jag har aldrig riktigt fått höra historien ordentligt. Jag känner att just det är någonting jag måste veta för att finna ro inom mig själv. Därför har jag nu beslutat att göra denna dokumentär för att ta reda på min familjs historia en gång för alla. Detta är historien om Goretti, en cirkusresande familj. Min farfar Enrico och min farmor Jan. För mig är de två fantastiska människor. Båda med talang som låg till grund för deras karriärer. Uppväxta i ett liv som enligt många kanske ansågs udda. I en värld där allting endast kretsade kring en sak. Cirkus. Har cirkusen en framtid allvarligt talat? Absolut, har cirkusen en framtid. Det är en äkta, genuin underhållning och folk vill se live. Man är trött på TV och video och satelliter. Det här är en live-föreställning och det tycker folk om att se. Jag heter Jean Goretti och jag heter Goretti därför att det är min mans familjenamn. Hur gammal jag är? Alldeles för gammal. Jag är 86 och min flicknamn var Di Leo eftersom min pappa kom från Napoli. Och det var det att min pappa började liksom, sina föräldrar hade en stor restaurang i Napoli. De visste inte andra yrke än en restaurang va. Och sen när han var 14 år, han ville resa. Så han stack iväg från restaurang utan att säga någonting och gick till en Tivoli och sa att han vill jobba med Tivoli. Så han började jobba där i den Tivoli med cykel. Han gjorde sina små grejer, var som en 14-åring. Och sen blev det mer och mer och mer att så började yrken att, med cykel. Så han gifte sig och sen föddes min syster och sen gjorde de där, den där nummer. Och sen när min syster giftade sig, då var det dags att jag följde i hennes spår och jobbade med honom i många år över hela Europa. Jag är född i England, i Croydon, Surrey, det är söder om London. Och jag föddes där och när jag var 3 veckor gammal, mina föräldrar de skulle resa utomlands, alltså de var tillfälligt i England. De skulle resa till Frankrike och ta andra kontrakter. Så liksom jag kan säga att jag började resa när jag var 3 veckor gammal. Det tar inte mina fötter. Nej, jag tar inte. Ingen skor. Ja, inte. Ja, vilken bild ska jag visa dig? Så här ser det ut, den där stora cirkusen i Italien. Ser du vad stort den är? Och det här är ju såna avsnitt från olika länder. Så där ser du här. Det är från England och det är från Italien och på olika ställen. Och det här är jag med min pappa. Hur träffades farmor och farfar? Hur träffar man en person om man konstant jobbar hela tiden?
hans pappa och min pappa hade känt varandra, hade jobbat tillsammans. Och liksom naturligtvis att din farfar tittade inte på en 7-årig barn. Men efteråt, många, många år efteråt, då träffades vi. Vi hade en uppträdningskontrakt i Hamburg i Tyskland. Och då liksom vi träffades där. Men då var jag liksom 28 år gammal när vi träffades. Vi jobbade 2 månader till den där Hansa teatern i Hamburg. Och efter det då liksom vi hade kontrakt i Nürnberg. Och din farfar och sin familj hade också kontrakt där. Och det var också en månad där. Och sen efter då hade vi 6 månader kontrakt med en tysk cirkus i Italien. Som vi åkte tillsammans och jobbade tillsammans 6 månader. Och sen efter det då vi bestämde att gifta oss. Jaha, nice. Nej, min rosett. Min rosett. Jaha. Det är för att jag tyckte färgen var så fin. Vad är det då? Den lilla. Jaha, den lilla. Mm, det är min färg. Det är min färg. Ja. Vad jag gör på dag? Ja, ja det är lite tråkigt här, det måste jag säga. Det är tur att jag har lilla Nelly som jag tar hand om. Jag är hennes dagmamma. Hoppas att i helgen kan jag träffa min son och min dotter och mina barnbarn som han längtar efter. Det är ju min höjdpunkt. Pappa och mamma, de var ju väldigt kära tycker jag. De visade alltid att de tyckte om varandra. Och sen ibland när det var någon bra låt på radion då, Frank Sinatra eller Dean Martin som de gillade, då kunde de ställa sig och så började de dansa med varandra. Och sen sjöng de med. För pappa var ju sångare. Så han uppträdde ju också som sångare. Så då kunde de hålla om varandra och dansa och sen tyckte jag och min bror liksom, eller gavlar och är liksom då. Men de visade ju alltid att de tyckte om varandra med såna här små kärleksbevis då. Rico, han var som person, han var väldigt snäll och väldigt sträng var han. Han gillade inte att folk rökte, gillade inte och inte drack och så. De flesta tyckte väl om honom som han var. Nej, han skojade alltid. Hade alltid clownen i sig. Skulle skoja och skämta med alla. Skratta mycket och så. Jo, i början så var ju pappa med sina bröder och min farfar hade ju ett nummer då. De hette Fyra Albano hette de då och hade artister i då, akrobatik. Men sen när min farfar dog så hade de tre, tog de med tre över och då hette de Tre Bragassi då. Och så fortsatte de med akrobatik då och så då i många år. Mål, det var liksom att bli lika bra eller bättre än det nästa nummer så att man hade tur och få så mycket jobb som möjligt. Det var det mål att bli bra, va? This is an AB. I still have that same silly headache. Here's a Ferrari. New fact toothpaste. In my family car, I use Super Shell motor oil. And here's beauty magic. Hey, move! New Admiral color TV. Philips works thoroughly but gently for truly comfortable relief. The Hollywood Palace. And now, a trio of Europe's most famous clowns, the Three Bragazzi. Oh.
Jag kan inte fatta att min farfar och hans bröder var några av Europas mest kända clowner. Och att de hade turen att få uppträda på Judy Garlands show, The Hollywood Palace. Att någonting man älskar att göra kan leda så pass långt, det är sjukt. Men någonting som jag undrar över är hur farmor och hennes familj klarade sig genom andra världskriget. För de uppträdde ju på cirkus då. Så vart tog de vägen? Och vad hände sen? Jag var 9 år gammal, va? I 1939. Och det var då kriget liksom började. Och jag var med min syster och min pappa och min mamma i Schweiz. När den där kriget började. Så vi tog oss, och det kan jag minna mig, med min syster och mamma och pappa. Och reste hela väg från Zürich i Schweiz. Hela väg till Spanien. och det var det. Vi stannade i Spanien 9 år ungefär. Så det, och det var ju jättebra där då. Det var fred. Och vi artister, vi har aldrig liksom bry oss om politik. Vår politik var liksom att få ett bra kontrakt och att uppträda riktigt på ett fint ställe. Så vi hade jättebra i 9 år. Man kan säga att vi hade 9 år semester i Spanien. Vädret var bra och vi hade så mycket jobb som vi behövdes. Det fanns många cirkus i Spanien på den tiden. Alla var så glada att det var fred. Så allt var positivt liksom. Så där klarade vi det oss utan att se någon flygplan eller någon bomb eller någonting. Så där gick det. Vi befann oss i Amerika när det var dags att barnen skulle börja skola. Och ja, vi var inte så ung längre och vi tänkte, nu ska vi lägga ner. Och ge våra barn en chans att gå i skolan. Det var dags att börja, va? Och då tänkte vi, ja, vi vill inte stanna här i Amerika. Därför att det var inte så lugnt på den tiden. Vi tänkte så. Familjen sa, ja, men varför åker vi inte till Sverige? Vi kan ju börja jobba eller ta ett företag så fort vi kommer in. Vi har ju uppehållstillstånd. Så det var därför att vi valde att komma till Sverige. Därför att det var bekant till alla att Sverige var en lugnt och en land som man kunde leva i fred. Och ja, det var grund på det där. Farmor och farfar var gifta i 50 år. Så under den tiden har de hunnit göra så mycket tillsammans. Men sen en dag är Nina borta. Farfar gick bort 2007. Så jag kände honom inte så väl. Hans bortgång hade inte så stor påverkan på mig. Men det hade den dock på min farmor. Det är inte så kul. Ensamheten tär på henne. Det gör det. Har man levt så många år ihop och umgåtts, så blir en väldig tomhet för henne. Och det kommer ju aldrig gå över. Den är ju fruktansvärt för henne. Det är ju saknaden efter pappa. Och se hans tomma sida där vid sängen då. Hans kudde och... Ja, det är tomt. Men jag får ju dåligt samvete när jag vet att hon sitter hemma själv. Och hon säger ju ibland att minuterna känns som timmar för henne. Sen har vi sagt till henne, ja, men du kanske kan träffa någon ny man eller så. Hon bara, nej, usch vad äckligt. Hon kan inte göra så mot pappa. Hon har honom, han finns ju här. Hon kan ju inte tänka sig någon annan man. Det kan hon inte. I helgen kan jag träffa min son och min dotter och mina barnbarn. Och det viktigaste av allt är ju familjen. Som man längtar efter. Det är ju min höjdpunkt. Att träffa familjen naturligtvis.
Det är vårt motto liksom, att som vi säger, la familia. Mm.